livet var en håg som han hade lämnat. Men alla saker stod som var riktiga och bra. Och slapp man ju själv vara med och bestämma hur livet ska se ut och vilka tankar man ska ha. Om livet var en bok som stod ute i sin hylla och sidorna var fulla med vad kloka människor skrev. Då slapp man ju tänka att man har sig själv att skylla och gråta för att livet faktiskt blev som det blev. Var dag har något sin fråga och dövar man frågan så tiden stilla. En dröm, när man får det man saknar och drömmen gav en allt som den tyckte var bäst. Då slapp man ju bli så besviken när man vaknar för att man inte fick det man saknar mest. Om livet var en dröm, då vill jag fortsätta sova. Och aldrig fråga efter vilka vägar jag ska ta. Då ska jag ta emot den allra minsta gåva och säga tack, det var precis det här jag ville ha. Var dag har nog av sin plåga och dövar man plågan så tiger den still. Blir det väl dumt att fråga vart hjärtat egentligen är. Men om livet var en resa då, som man aldrig fått göra, vad är det då som hindrar att man börjar den resan nu? Vad är det som tystar den där rösten man vill höra som säger här är vägen, men resan, den är du. Om livet var en resa som lyfte en och bar en, ett litet stycke utanför de dörrar man har stängt. Vad är man är rädd för då? Vems armar håller kvar? Vem säger? De där var fel! Vad är det livet gäller? Vad är det för dröm?